Nu kommer vi till sida 9, Spanien. Den har vi sjungit många gånger. Mm. Eli, kan du sjunga Spanien och peka på de här stora noterna här uppe? Okej. Okay. Spanien är ett land där man dansar tango. Allra bäst en spanjor dansar sin fandango. Kan du nu göra samma sak men sjunga på fingersättningen? 0, 1, 2. Okej. Okay. Försök. 0, 1, 2. 0, 1, 2. 1, 1, 1, 1, 0, 0. 0, 1, 2. 0, 1, 2. 1, 1, 1, 1, 0, 0. Fint.